då så, då bär det av till Spanien. Raketen ska alldeles strax startas upp och så ska vi rulla till Spanien. Och det är ju rätt roligt alltså. Det har varit så tråkigt väder hela hösten här och hela vintern. Och jag har bara gått och längtat efter snö, för det blir så otroligt fint här när det snöar. Och så kommer det nu när jag ska åka, det är så himla typiskt alltså. Nåväl, nåväl, men nu åker jag till Spanien. Så 2800 kilometer, 280 mil enkel resa. Ska bli spännande att se om den håller. Hoppas den går sönder på vägen, höll jag på att säga, så att man har något att göra. Så att, ja, nu får jag till Spanien. Vi ses där nere sen. Tyskland är underskattat. Här finns hur många sådana här ställen som helst. Oh, där kom en smart. Här har jag sovit i natt. Fantastiskt ställe. Det ligger i Schwarzwald, som är nere i södra Tyskland. Och det här stället som jag har bott på ligger i en liten dal utanför Freiburg. Hotel Schlossmühle. Det betyder slottskvarnen, tror jag. Eller det är jag ganska säker på. Kolla vad fint det är. Mysigt. Ja, kör till Spanien. España. Så där ja. Här har vi Pyrenéerna. Och Spanien. Pyrenéerna är ju det som skiljer. Eller det är ju bergkedjan som ligger mellan Frankrike och Spanien, norra Spanien och södra Frankrike. Här är några fantastiska cykelvägar här uppe i bergen. Men är det inte här jag ska cykla? För nu ska jag ner till Girona. Det låter italienskt, men det är spanskt. Nu ska jag övernatta där innan jag ska ner till Altea imorgon. Det här är filmen för. Nu är vi i Spanien. Här varmt. Jag vet. Vi har gått upp på ett berg som heter... Berg? Vad heter det? Simon? Ja? Du är i vägen, jag håller på att spela in. Ja, som ni ser så är Simon också här och min bror Christian, han är också här. Och vi har gått tillsammans hela vägen där, man tittar. Det som ligger här nere, till höger, det är Albir. Och ännu mer till höger så är det Altea. Och ännu mer till höger så ligger Kalpe. Men just nu så ligger Kalpe bakom den här fyren som man kan se här till höger. Och vi har varit där uppe och vänt. Vi brukar ta den här rundan någon gång varje år. Eller ett antal gånger. Och som ni ser så är det ganska mycket spanjorer här. Därför att det är söndag idag. Jag har precis kommit ner. Och det är en hel massa andra som också har gjort det. Och den stigen som går här ut med berget. Det är den stigen som man går på. Det tar ungefär, vad tar det? Tre kvart eller någonting sånt? Det är ingen som vet. Vi har bara gått då. Vi har gått jättemycket här. Det är helt fantastiskt. Det finns en strandpromenad här nere. Här. Så att nu är vi i Spanien. Så nu ska det cyklas. Och nu ska det ena och det andra. Men framförallt så ska vi ner där nere. Ungefär där man ser båthamnen ligga. Man ser liksom en sån pier ut. Där nere ligger en liten restaurang. Ut med vattnet som heter Tsunami. Så nu går vi dit ner och tar en liten pilsner. Då så. Då har man kommit till sitt rätta element. Vi är i... Och vad nu det heter? Simon, vad heter det här stället? Är du här nu igen? Vad var det nu här? Tsunami heter det va? Och här sitter man alltså precis in till vattenkanten. Hej Christian! Hej! Då sitter man precis in till vattenkanten här. Och så är det en liten pub. Och sen kan man sitta här och dricka en öl. Det är helt fantastiskt, så mysigt. Det är lite kallt idag för det blåser. Ha? Men här är helt suveränt att sitta här. Ha? Och här är en del svenskar också. Här ligger en husbilsparkering precis här borta. Och så här är ganska mycket norrmän och mycket svenskar här nere. Här. Så det är väldigt trevligt. Så att ja, nu delar vi en öl här nere på stranden. Och ni där hemma som sitter i kylan. Har det gött. Hallå Jeanette! Hallå Christian! Det var där uppe vi var nyss. Alla längst ute på spetsen. Kolla de här killarna. Alltså de har roligt. Ja, det är iskallt.
Simon! Här är stenar på stranden här i Altea. Gör det ont i tårna, Simon? Ja! Simon! Kom igen nu! Du är galen! Var det kallt? Ja, du är en klippa, Simon. Du är modigast på toppet. Här finns inte en enda annan som badar på hela stranden. Inte någon. Och de bara tänker att dessa skandinaver, de är galna. Simon, om det är kallt, simma fiskar i havet. Ja, de gör ju det. Skiter björnar i skogen. Sover Dolly Parton, hon sover på rygg. Ja, det är kallt. Det lär hon göra. Nu ska ni få se här i YouTube. Så är utsikten. Och nu ska vi ta och krypa igenom berget in i det lilla hålet där. Ska vi se hur det ser ut. Vi ska bara gå dit. Så vi har alltså gått upp för berget nu, kanske 500 meter. Så ska vi krypa igenom berget här nu. Genom detta lilla hålet. Så det är ner på alla fyra som gäller. Så kan man se öppningen där, så det är inte jättelångt. Men det är ändå en bit. Ja, det är fett. Här borta var hålet. Där var hålet vi kom ifrån. Var kommer han ut i det här? Ni ser den skuggan som är där. Det är moln. Så fett. Vi är alltså högt upp nu. Det var bra. Vad är det för fel på mina poppatofflor? Ja, de är så snygga, skatt. Har aldrig sett något snyggare. Och så ljusblåa strumpor, vita ben. Ja, fast lite bruna har de blivit. Svarta byxor, uppdragna naturligtvis. Grön tröja, mörkblå t-shirt. Och grön sån här kömit. Kom inte och säga att jag inte är något modelejon. Jag har varenda färg som någonsin har funnits på paletten, svarta skor. Ja, du är rena trendsättaren alltså. Du ser. Som ni ser så är jag hemma igen. Och då är det kanske någon där ute som undrar. Hur gick det här till? Du åkte i måndags och kom hem i fredags. Riktigt så är det ju inte. Därför att när jag la ut filmen, det tar ju ett tag att spela in en film och sen redigera den och sen lägga ut den. Så att när jag la ut den i måndags, då var jag ju redan iväg. Så att man kan inte alltid lita på kronologin när det gäller sån här YouTube-ande. Så jag är hemma igen, men jag är faktiskt hemma fortare än vad jag hade förväntat mig. För jag tänkte jag skulle vara borta i 2-3 veckor någonting. Men det blev inte så, och anledningen till att det inte blev så, det är att jag... Det här viruset som ni ju vet allihopa, jag ska inte prata mer om det. Jag var ju rädd att de skulle stänga gränsen till Spanien, mellan Spanien, Frankrike, Tyskland, Danmark och Sverige. De har ju stängt gränsen till Italien och jag tänkte stänga dem det, så får jag sitta ner i Frankrike. Det vill jag inte. Så därför så beslöt jag mig för att åka hem lite tidigare än väntat. Så nu är jag hemma igen.
Och det känns tryggt och det känns härligt att vara hemma i sitt garage igen. Om än att det var en riktigt lång resa för väldigt kort tid. Och det betyder att jag hann inte filma några cykelvideos. Så det får bli till en annan gång. Men jag var där nere ungefär en vecka. Och sen så tog det 3 dagar att köra ner. Och så körde vi hem på en dag. Jag och min son Simon här. Så nu är jag hemma igen. Och vad heter den? Passion här. Hur gick det för raketen? Det var många som skrev. Varför åker du den här bilen? När du har en Fox. Och du har en räka. Alltså en V70 och en annan V70 lite nu. Varför åker du det här möget då? Därför att åka den här, det blir en liten utmaning. Alla kan åka ner i en Volvo. Men det är inte alla som vågar åka ner i en sån här. Speciellt inte när man precis har bytt växellådor, drivaxlar och allt möjligt på. Det är inte många som gör det. Och då tänkte jag, då gör jag det. Därför då blir det en liten utmaning att åka ner. Och den här bilen har gått. Det är en 3-cylindrig motor i den här på 1000 kubik. Utan turbo och utan någon som helst form för... Alltså den har, jag tror den har 62 hästar. Ja, den är så slö och det är så mycket bergsbär. Men den har funkat hur bra som helst den här bilen. Den har dragit i snitt, jag har tagit bränsleförbrukningen hela vägen från jag körde iväg tills jag kom hem. 0,6 i snitt. Det är en bensinbil. Vi pratar inte om backen från Jönköping mot Göteborg. Vi pratar om gigantiska berg. Den var packat ända fram till här. Bara verktygslådan som jag hade med mig. Jag ska gå och hämta den. Bara den här verktygslådan som jag hade med mig. Som jag innehåller. Motordragare, vilken jag hade nytta av i Berlin. Nej, Hannover. För att jag skulle efterdra bultarna. Det var mitt på en 5-filig väg. Så fick jag efterdra. Men jag hörde klack, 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 klack från hjulet. Fick jag efterdra mutterna. Inga problem, för jag hade den med mig. Hylsnyckelsats. Och naturligtvis. Backosättet. Så bilen var fullpackad. Och på vägen hem så följde Simon med mig. Så vi var alltså 2 vuxna. Fullvuxna till och med. Packning ända fram till bakom sätena och den drar 0,6. Det är fantastiskt bra. Och det har inte varit något enda missöde med den. Det har inte varit någonting. Inte någonting förutom då att jag fick efterspänna hjulbultarna. Men annars var det ingenting. Den har gått hur bra som helst. Vi har varit och kört i ett berg där nere som heter Tudom, som är från 0 till 1000 meter. Sen går det ner och sen går det upp till 925 meter. 90 kilometer med den här. Inga som helst problem. Så verkligen, det är en riktigt, riktigt bra bil den här. Förvånansvärt välfungerande. Så att jag är supernöjd med det. Jag är lite missnöjd med att resan blev så kort, men så är det ju. Och det blir massa med nu. Det blir framförallt pushen, eller pucken, eller vad det nu heter, som står här. Och den ska jag meka med nu, för det blir något av det första jag ska göra. Jag ska plocka ner den i molekyler. Något av det nästa jag ska göra är att jag ska sätta upp fläkt och sätta tillbaka lackbåset här så jag kan bli klar med smarten. Och sen kommer det en massa filmer. Det blir, Yamaha DT:n ska jag få gå. Foxen måste jag fixa en massa grejer på, så det kommer massa filmer upp här. Så jag är tillbaka igen i mitt garage, jag känner mig trygg här. Och snart så kommer pucken att hänga i den här kroken. Och då ska vi plocka ner den och så ska vi måla om den. Så att det här var en liten reseskildring från Spanien till... Nej, vad blir det nu? Från Karla i snöoväder till Spanien i fantastiskt så fantastisk väder. Och vi hade det hur trevligt som helst där. Det var någon som frågade, kan du spela in lite husbilsfilmer? Så ja, det kan jag. Och det kommer jag göra. Jag ska bland annat sätta en LED-ramp, tror jag, på husbilen. Och jag ska lacka om huven på husbilen. Vi ska montera ny LED-belysning inuti husbilen. Det kommer att bli filmer på Foxen som sagt. Det kommer att bli uppgradering av ljudet. Ytterligare uppgradering av ljudet på V70. Och så vidare, så vidare. Men det här var allt för denna gången. Och till de som har sponsrat, eller för de som har sponsrat mig på Swish, så har jag här nere börjat lägga namnen på de som sponsrar mig.
Och skulle du vilja sponsra mig så kommer numret här. Om du har möjlighet till det, har du inte det så är du välkommen att låta bli också. Men de som sponsrar mig lägger namnen på nere i beskrivningen av filmen. Så det var allt för denna gången. Har det gått så länge så ses vi snart. Och då ska det bli make-off. Ha det gott. Hej då.